Ja, då fortsätter vi där vi bröt igår. Gör annat. Och ja, det är inte så mycket att säga om det. Jag ska fixa och montera en tankmätare i tanken. Som står här på den lilla strykbrädan. Jag kommer inte ihåg vad vi hade för dimension på plåt. Antingen är det 1,2 eller 2 mm plåt. Den här, det låter inte 2 mm plåt. Men mitt problem som jag ser det är att det här skickar man med för att fästa. För att fästa den här adaptern som ska sitta typ här. Men man har skickat med vanliga muttergängskruv, vad man säger. Och känns det lite så där att försöka få någon gänger i den här plåten. Är han 2 mm så får du ju lite gänger, men det blir ju 2 gänger eller någonting sånt där. Så det blir lite tajt. Men TB kom hem och sa att jag har sett muttra på insidan. Inte så sugen på att sätta muttra på insidan i en tank och så vibrerar skrotet loss och så har man massa muttra som seglar runt och den här ligger och flattrar lite på här. Det här är ju Biltema, så det är plast. Men TB kom med en liten idé. När han satt i sin pump i tanken, då fick han en stålring. Här har du fästhål och där har du fästhål och här var den öppen. Så att det var en plåt och det var, den satte muttrar fast på. Men jag tänkte om jag tar och gör en sån här plåt. Kapar bort det här. Borrar och gängar. Ja, för de här små. Eller ja, det är två olika storlekar tror jag det. Om jag borrar och gängar i den plåten. Öppnar den här för att kunna smyga ner den i tanken. Och få i en skruv. Någonstans efter vägen. Så att han sitter kvar. Och så kan jag dra den här uppifrån. Det är ju en packning med här också. Som ska ligga emellan. Så att, det ska vi börja med idag. Och kapa upp den där. Och försöka få till en liten plåt. Vi kör igång tycker jag. Vad tycker ni? Ja. Då har jag ritat upp lite här. Jag har en punkt här. Mitt i. Vi tar det här 40. Det är ytterkanten här är kanten på spacen. Jag får antagligen slipfila ur det här lite grann sen. Men jag vet inte, vi får se. 50 blir lite för stort tycker jag. Om jag ska flytta ut 5 mm till. Men det löser sig. Nu ska vi ta och borra lite grann och grejer. Jag har tagit fram automatkärnan. Den är bra att ha. Jaha, då har vi börjat lite sakta här med att köra en sån här hårsåg. Lite olja på sig smörja och då man det lite lugnt. Inte bruka för hårt. Det sitter nästan på svarvstål i den här. Man ser det glittrar lite grann där. Oh, där gick det igenom. Lugnt och fint. Då har vi gjort ett 40 mm hål. Ja, fint va? Nu ska jag prova om den där. Om det går igenom det där. Eller man måste fila. Det visas alldeles strax. Ja, då ska vi se. Här har vi ett hål. 40 mm. Och där har vi den där gängan. Och den ska ju helst då. Den går ju ner en bit i hålet. Så att den ska gå fritt där. Det gör han inte riktigt. Tänk om man vågar dra det här. Då har man kunnat fixa en gänga på det här. Men så kul ska vi inte ha. Det är så precis. Jag kunde ha dragit en liten gäng i det där. Men det funkar inte. Så att. Det här hålet får jag fila lite grann. Men vi ska borra de här hålen också. Jag ska titta med den här nu. Var vi är. Där är du. Där.
Ja, det ligger väl hyfsat centrerat tycker jag. Ska vi gå och få in skruv där. Det där kanske lite grann. Eller så ser. Det är plast. Det här är plast så det fixar sig. Nu tänkte inte farbror hela vägen. Jag har dragit dit den där som då ska sitta uppe på tanken. Och sen ska det en gummipackning på. Då behöver den där inte gå igenom den där plåten för att den når ju inte ner. Och dessutom så är det ju, jag kommer inte ihåg om det är 1,2 eller 2,0 plåt i tanken. Det låter inte 2,0, men det har åtminstone minst en millimeter till där. Så att när jag drar den där så kommer den att sitta på undersidan i tanken och den här kommer aldrig i kontakt med den. Så att jag tog fram en fil och började fila och sen började jag tänka till också. Inte bara göra utan även tänka lite grann. Och då visade det sig att den där går inte igenom. Nu är han inte dragen fullt. Men packningen är ju, nu håller jag på med en hand här och grejar igen. Ni vet hur det brukar bli va? Det blir lite konstigt filmat ibland. Men ni får leva med det. Jag är lite konstig jag också. Så lägger man dit packningen, den ska i och för sig komprimeras. Men ni ser, där ligger den lite under om man tittar på tjockleken på packningen. Plus då plåten i tanken. Så varför står jag och filar när jag inte behöver? Kan någon svara på det? Göra först, tänka sen. Då har jag borrat och gängat och grejat och haft med. Så att sitter den här, ska den här kapas till. Och den hamnar ju, ja, nu hamnar han ju inte där. Men ni ser, han ligger ifrån kanten där uppe i plasten. Nu har jag inte dragit ordentligt. Men, och det finns gänget kvar på skruvarna för att dra igenom plåten i tanken. Så att nu är det väl bara att göra ett hål i tanken sen då och slipa till den där och snygga till den lite grann. Och så drar man fast den så ska det vara klart. Bra kar. Reder sig själv. Det ser väl okej ut. Nu ska jag kapa till den här men vi tar det imorgon. För nu börjar det bli kvällar. Så att lite gjort idag. Då zoomar vi ut den där. Hej med dig. Ses imorgon. Zooma in. Då ska vi fortsätta med det här. Ny dag, nya möjligheter. Det är lördag och du är välkommen hit igen. Då kör vi. Ja då. Lite kapa och slipa. Så är den där klar. Nästan. Nu ska vi kapa så. Och så, och sen runda av här, ganska nära det och det hålet. För att vi ska kunna lirka ner med den öppningen ner i tanken sen. Och jag ska mäta lite grann för att se om jag kan ta ett större hål i tanken så jag får lite mer plats. För att få dit den där. Nu kommer den där att vara liten ändå på undersidan, samma sak som att flänsen på plastflänsen på ovansidan kommer ju också vara mindre då än hålet. Men ja, det handlar om att få grejerna på rätt plats. Ska kapa upp den här och slipa till så ska ni få se det färdiga resultatet av det lilla vedermödena. Då har vi märkt upp här var den där ska ner. Jag har valt att sätta den ganska långt fram på tanken. För att ni som kommer ihåg här bak ligger det ett 50-50 rör på golvet för att luta tanken bakåt. Dessutom är den här cirka 5-6 cm kortare än tanken är djup. Och det har jag gjort som en liten plan. Och den planen är som följer att tanken är 25,5 mm. Ja, 25,5 cm då, djup där, där givan ska sitta. Och nu bygger han i och för sig den där tjockleken.
Så att vi har 26 kanske. Men jag vill inte chansa på det. Utan jag har räknat med att det där är det som blir under. Det är liksom en liten säkerhetsnivå. Ungefär som en reservtank. Att när tankmätaren sen visar tomt så har jag fortfarande där framme där vi mätaren sitter ungefär 5-6 cm soppa upp från botten. Då har jag, om jag skulle missa att tanka, så har jag ett antal liter kvar när jag kommer ner på tomtank. Det går ju att köra den ändå, för tanken som ni vet, den nu sist här när jag fick soppatorsk, så fanns det ungefär en deciliter kvar i tanken totalt efter att jag hade kört tomt. Så att det är en plan med allting. Man måste tänka till lite grann. Ibland gör jag ju inte det. Det är kanske bekant för en del nu. Men här har jag tänkt till. Tomt i tanken. Fortfarande 5, 6, 7, 8, 9, 10 liter kvar i botten på tanken. Så jag kan ta mig till macken om det skulle bli lite tok. Ja, nu ska vi fortsätta. Då sitter den där. Men jag vill kanske dra den för hård. Ja, pressa gummipackningen. Det är ju inte helt rakt här. Det kommer en kant här lite grann. Men den sticker ut ungefär lika mycket överallt. Och det är så enkelt med den här att då tar man den här. Det sitter O-ringar här som tätar. Nu ska man bara få något tajhäng också. Hehehe. Där. Titta, där kommer man. Det här måste jag säga är bra mycket smidigare än de där tankgivarna de har till bilar. Den här är mycket, mycket smidigare. Men tar man bara en skiftnyckel här nu sen då förstår jag. Och drar åt den här lite grann. En skiftnyckel här och dra fast den. Så att man inte kan dra av sig själv. Så kan täta med de O-ringarna där. Hoppas jag. Man kan aldrig veta så noga. Men det här projektet får väl anses som klart. Den här får vi ta och koppla sen. Jag har ju kabeldraget från den här gamla då. Pluskabel och satt en jordkabel här. Så att kablarna ligger klara där. Det är lite konstigt. Svart är till mätaren och blå är till jorden. Jaja, så ska det inte vara. Det ska vara svart till jorden. I gamla bilar. Ja, då har vi fixat den biten. Projekt klart. Chilip. Ja, då var det klart. Ja, jag hittade lite sprayfärg. Räckte nästan. Så nu har jag målat på lite grann. Det här blir bra, tror jag. Kanske. Så får vi se om den där håller tätt sen också. Vi får väl se. Det visar sig. Så att, nu håller jag bara på att fundera på, i och med sprutet så ska jag ha en retur framifrån hela vägen bak. Nu håller jag på att fundera på det. Vad ska jag sätta en sån någonstans? Det här röret har ju kunnat funka med tanke på att det är inget tryck. Men det här röret går hela vägen fram hit. Och det är små hål borrat i det och det var meningen som en avluftning till tanken. Men sen slog jag i tanktätning och det la igen varenda hål. Så att den går inte. Vi får se hur jag ska göra med det där. Om jag får tag i en svetschofräs för AN6. Att det är AN8 hela vägen ner dit till filtret är AN8. Nu har jag hittat på en AN6-koppling till det där filtret. Och där är ANAPS-filter, de har egna dimensioner på det där. Men jag hittar en AN6 och jag hittar en 90-graders AM6 som ska sitta där sen. Det här ska bort, den ska bort. Och sen ska det här bort. Ja, ni vet. Jag lägger bort med allting. Men jag vill köpa mer AN-kopplingar. Behöver jag ha en där. Jag behöver två. Jag behöver 4 90-graders och någon rak. Tror jag. Ja, men det löser vi inte idag. Klockan börjar gå lite mot kväll. Jag har inte så mycket mer att göra idag. Så att
Jag åker väl hem istället för att sitta här och vänta på att färg ska torka. Så att med det då. Så. Där är den där kopplingen som ska in i filtret. Med 90 grader. Avbrott i filmproduktionen. Ja. Men tack för idag. Slut för idag. Gilla och kommentera. Och prenumerera gärna på kanalen. Så ses vi i nästa film. Ha det gott. Hej, hej. Ha, han stannar inte. Vi tror det igen. Hej, hej, hej.